Harvey and he's... Big Nittora 76 H3-7-4. Ganska intressanta hissar, men de har automatiska dörrar. Så det är låst tydligen. För det är kontor, därför går det inte att åka dit. Också byggt 1976. Våningsvisarna fungerar inte så bra. H3-7-1-5-5. Ni ser dörrarna öppnas inte på de här våningarna ovanför ettan för att det är kontor. Man måste ha nyckel för att åka dit. Men det viktigaste är att de fungerar så här. Jag vill inte ha folk. Okay. Råken runt i mig. Det var så intressant på synergiljud. 1976. Våningarna ovanför ettan är låsta.